Vi har även en kamera på oss idag, så det kommer bli YouTube. Och vi har även med oss en kanadensare, Cade Walker, ifall några av er känner till honom. Och han kommer vara med och, som han säger, han är den professionella på att lyfta hojar. Så att ifall det är någon som vurpar så kommer han vara där och lyfta hojar och hjälpa till lite. Välkomna till en ny video. Idag så är det så här att vi är på Getinge MK motocrossbana. Och det är en lägervlogg i det här. Det är så här, vi är på läger med Oskar Ströms MC-tjänst. Och det är jag, Mattias Roslund, som tränare, Cade som medhjälpare och Cassandra som kameraman. Så det kommer bli grymt. Det är lite regn i luften, så det är oktober, vad fan förväntar vi oss. Men ja, vi har väl lite nya grejer till biken som Cade ska sätta på under dagen. Så det kommer bli kul, det får ni se. Och ja, det kommer bli en maxad dag. Vi har haft samling nu och jag ska byta om. Och sen är det bara ut och ta och testa banan. Så häng med på videon, hoppas ni gillar den. Glöm inte att gilla, dela det redan nu. Prenumerera jättegärna på kanalen så vi kan fortsätta med det här. Ja, nu kör vi. Oh, fuck! Wet inside? From the race, yeah. Yeah, oh nice. Army green. Can we? Yeah. Army green. Hur har du gjort träningen för dagen? Talked, okay? No, but we have a lot to work on. It's like that's it hurts my head. Yeah. It's like let then that this one like that. It's like just tap it in. Just tap it in. This is like let it go. Hi dad. The walking grip of death. Vi är igång i första gruppen och nu kommer vi bara köra liksom vanlig kurvtagning här vid och lära dem liksom med sandböja inne och ytter, lära dem köra lite olika spår. Så ja, vi har kameramannen är lite ur form så att vi får se hur mycket film det blir, men det blir nog tillräckligt till er i alla fall. Men det blir nog bra, vi kör igång dagen, det regnar inte längre, det kommer bli en bra dag. Vad tycker ni om banan? Bra. Fin. Ja. Är den snabb? Ja. Den är jävligt snabb om ni frågar mig. Och då har vi en chans nu då att när den är så här snabb så har vi en chans på att hålla ett högt fokus på vår teknik. Vi behöver inte tänka att det kommer bromsstalp eller att det blir djupa spår, utan vi kan hålla högt fokus på att stå rätt, sitta rätt, göra rätt påslag. Med mera. Och det kommer bli svårare under dagarna som vi kör nu, eftersom att det blir svårare och svårare bana. Det jag tänkte på här vid var att jag såg att det var många av er som har en lite felaktig position när ni tar svängen. Som jag säger så här att när ni tar yttersväng, ni måste tänka på att ni måste köra extremt mycket fortare på yttern än på innen för att det ska löna sig. Är ni med på det? Ja. För att om ni tar in den här, ni ser att ni har ett spår, men det är löv i den. Det innebär att det inte är någon som har kört, alltså ni har inte ens testat in den. Så
Vi börjar med att när ni börjar köra på en bana så gäller det att testa spåren som finns. Man kan inte hålla sig till ett spår utan man måste testa alla. Så bäst ut då? Första. Så det? Första. Första, ja. Vad tyckte de andra? Den var lite sämre. Varför var den sämre då? Exakt. Och hur kommer det sig att jag åkte på koppling? Tänkte på det nu, så satte jag mig där i andra. Och då är att hojen sätter sig. Ja, ja. Och då orkar den inte med. Är ni med på det? Så nu kör vi, rullar in, ståendes. När ni slår på fullt, då får ni sätta er. Okej? Okay? Varsågod. Jättebra. Märkte ni nu, typ som när du kom första? Vilket ni nästan alla gjorde första gången. Då kom ni liksom och hamnade bakom hojen. Och framhjulet gick upp så här. Wow, klarade det precis, eller hur? Exakt. Och det är det som jag menar när ni ska ha hakan över styret. Så ni fortfarande kan styra hojen. Är ni med? Men när man kunde stå upp så var man inte lika så här. Då var man mer så här. Och lite rosa på. Exakt, ni kan fokusera på vart ni har punkterna på banan, vad ni kan gå på. Man vet att man kan gå. Vi ska köra in det här. Ja, stå upp och när ni kan börja slå på, bam, sätta er ner. Är ni med på det? Försök hålla fötterna på pinnarna, upp med blicken så ni inte tappar och kollar rakt ner. Och då vill jag se exakt samma i den böjen där borta. Är ni med på det? Ja. Jättebra jobbat, kör vi vidare. Lunchen är klar och det är dags ut. Jag har min fjädring på fram. Vi brydde oss inte om att byta bak. Men nu har jag tänkt så här, vi har två dagar att filma på. Vi kommer bara göra lite småklipp nu under dagen. Och sen så laddar vi om min film om. Så häng med på slutet av dagen. Kör nu! Tendens till att komma in i böjen och så ställer ni hojen upp. Så där han står nu, där kör ni rakt ut istället. Så ni spräcker vallen där ju. Och vad är det som beror på att ni gör det? Det är ju att ni sänker armbågen. Ni kommer in här vid och ska trycka. Och så börjar det ställa sig upp så blir ni rädda för det. Och då sjunker ni med armbågen. Han kommer nu. Ja. Are you gonna burn blast it now? No? Don't destroy anything? Just a little bit. You want to show one time? Your pace? Just your pace? Your pace? Yeah, not now. Your pace and your technique. Oh,
Så vi avrundar med den snabba gruppen då som de är. Och sen är det titta supercross. Kane börjar bli lite otålig. Står och sparkar och håller på. Men ja, sista passet. Sen är det klart för idag. Laddar vi för morgondagen. Ladies and gentlemen, I have officially no more internet. What? What? I have no more internet. Oh, ny dag, nya möjligheter. Wow, vad kul. Det är söndag, sista dagen och regnade lite i natt så banan är lite klafsig. Men det blir nog en bra dag. Tanken är att vi ska jobba på hopp nu på förmiddagen. Men det verkar som att de klarar av det här ganska bra. Så jag tror vi kanske byter fokus till en långböj där nere sen. Men vi får se, vi börjar i alla fall här. Och sen tar vi det därifrån. Så de verkar vara taggade, men det är kallt. Det är mycket kallare idag än vad det var igår. Vi kör på! Vad... om vi säger så här, jag tänkte att vi skulle öva på det här hoppet. Men de flesta av er har väldigt bra knyck på det här. Och det här är ett jävligt förlåtande hopp eftersom att du kommer på en sån lång raksträcka. Och du behöver bara hålla gas så klarar du det. Till er som är lite ovana vid hopp så tänk på att när ni kommer upp till sånt här hopp så gäller det att hålla jämn gas. Så ni inte kommer och... Utan att ni håller ett jämnt påslag upp i hela uppgången. Så ni verkligen inte får ett sidokick eller något sånt. Utan att ni håller ett jämnt påslag upp. Men då gör vi så att vi kör ner där så ska jag kolla på er typ två varv. Så stannar jag igen direkt bara. Andra gången, vad gjorde jag då? Var det någon som såg vad jag gjorde där? Ja, jag gick på insidan av spåret och det är faktiskt halt där nu. Men ifall man skapar ett spår där så är det fint. Och det jag vill få fram är att ni måste titta lite vad som var där i slätt. Där kör vi. Men när jag kom där ut, vad gjorde jag då? Jo, jag gick ut här och gick ut över och kom på insidan av det spåret. Eller hur? Lunchen är klar. Vi ska köra sista rycket. Insåg innan att mina hjullager är slut bak. Så det var jul var typ så här. Ja. Inte bra alls va. Så nu så det sista passen så får jag visa på alla andra hojar. Så det blir bra. Vi ska köra lite kurvor bara. Kurvtagning i spårval och sånt. Inte mycket teknik utan just spårvalen i de här svängarna som vi ska ta då. Så kör vi sista rycket, sen avrundar vi dagen. We'll be right back.
Vi avslutar där! Anna, så jag kan bara säga att jag är jävligt stolt över er som förare. Just hur ni har tagit an när ni blir trötta. Det har inte varit så mycket negativitet. Det har inte varit så mycket tårar ifall det inte har varit att de har kraschat. Så jag är supernöjd. Det har varit jättekul. Jag hoppas att vi får fler läger tillsammans. Och som sagt, om det är några utav er som är intresserade av läger på och se klubbar, så är det bara att säga till så fixar vi någonting. Men jag kommer inte springa och jaga, utan ni får jättegärna komma till mig och fråga om upplägg och sådana här saker. Stort tack till er för att ni har anordnat det här. Jag har varit med 2 läger nu och jag är lika nöjd varje gång. Jättekul. Vi är supernöjda med det. Ja. Så nej, jag har inget mer att säga. Jättekul att vara här. Jättekul att få vara coach. Nej, men samtidigt också. Okej. Jo, klokt igen. Tack. Ja, men då får du ta tid också. Jag signa också, eller? Nej, du ska inte ett piss. Kan vi hitta en gubbe eller någonting? Jag kan inte. Ska Cade också signa, eller? Jag vet inte vad det är. Ska Cade med signa? Ja. Cade! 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 Han gick och satt sig i bilen. Han ville inte ha med det här att göra. Har du sett min video än då? Nej. Okay, after you I will sign it. Yes, sir. Jag ska faktiskt skriva mitt namn med skrivskrift. Here you go, bud. You're welcome. This side. Är det min? Är det min? Då åker vi hem, skit vi där. Tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera, gilla, dela, allt det här. Hörs, hej!